Ja, välkommen till Gravverkstad. Då har du på slipa låda. En sån här slipskiva till vinkelslipen. Och den här, den tog då ordentligt, det må jag säga. Så nu ska vi försöka jämna till då det mesta i botten och allt sånt där då. På sidan, sen ska vi på en riktig excenterslip och finpolera. Så det här är det vi håller på med nu då. Så nu blir det lite olik. Ja, så där får man väl hålla på att det ska bli någorlunda slätt. Det är ju undersidan, för man inte ser den noga kanske. Ja, tack för idag från Gravverkstad. Dammigt vart det. Filmat av älskade hustru igen. Med perfektionism.